nya ord. Teds nya ord har det återigen blivit dags till för vilken preposition ni vill får man sätta in. För att det är ett nytt ord tycker jag. Ja. Och jag tycker inte att vi ska bara hålla oss till ord utan också till grammatik och menings. Teds nya ord har vi ju dags på. Funkar som så, du tar ett ord som slutar på ett sätt kombinerat med ett ord som börjar på samma sätt. Och så får du ett riktigt nytt ord som det här till exempel. Salivvakt. Salivvakt. Ja. Kombination av saliv och livvakt. Det är saliv. Det här vi får i huvon när vi står här i shoppingcentret. Ja. Salivvakt. Ja. En person som ser till att man inte har kroppsligt sekret i sitt face. Det är den här kompisen som säger... Ja, alltså, ja, om man har en snorkråka. Ja, nu har du dreglat lite i mustaschen. Nu finns det någonting som ser ut som hårgelé i ögonbrynen. Det är jätteroligt om man har dreglat i mustaschen, för då har man stått på händerna. Det har man gjort. Eller var det en vindtunnel? Ja. Men de här personerna är viktiga. Ja, och alla är inte sådana, vilket är fruktansvärt. Nej. Man måste vara en salivvakt. Man måste säga. Ja. I gymnasiet så var jag ordförande och hade en hel intervju med Jakobstads tidning. Med mig och min snorkråka. Om svenska ställning, tror jag. Och fotorna efteråt också. Ja. Inte ens fotografen sa det. Hade ingen salivvakt där. Men... Det är alltid värsta. Ja. Salivvakt alltså. En person som ser till att man inte har kroppsligt sekret i sitt face. Exempelmening. Fernando hade lovat att vara Niklas salivvakt och han hade fullt upp så här i pollentider. Ja. Fortsätter. Hundantag. Ja. Hundantag. Ja. Kombination av hund och undantag. Jag har förstått alla ord idag. Det är en första gång. Ja, jag vet. Det är som en katt fast källar. Hundantag. Ja. Ett undantag orsakat av att man ser så ynklig ut att man får sin vilja igenom. Oftast flickor brukar använda sig av det här. Jo. Och alltså det är de här stora ögonen, det är den här darrande läppen. Lite glansiga ögon. Ja, lite glansiga ögon. Att jag börjar just gråta och du vet hur jävligt det låter och hur alla kommer att stirra på dig. Så nu köper du den här tiden. Ja, och det här har människans bästa vän liksom använt i miljontals år för att få sin vilja igenom. Ja. Hundantag. Människans bästa med kvinnan alltså. Ja, det är människans bästa vän. Det är människans bästa vän. Ja, kolla bara. Kvinnorna. Ja, bra. Ja. Yes. Kolla. Vi människor, jag och Janne, ska fortsätta här. Undantag orsakat av att man ser så ynklig ut att man får sin vilja igenom. Exempelmening. Inga Lill såg så förstörd ut i regnet att busschauffören gjorde ett undantag och lät henne stiga på utan pengar.